Så jag ber till Jesus Kristus och Maria, kan du sluta låta? Hej på er. Hej, hej. Det fräser på rätt bra här i kolan. Nej, men lite till. Lite till, kom igen. Bring it on. Lite högre. Ganska normal. Gud. Jäklar vad det är. Man blir avslappnad. Och man får ry. Säg inte. Alltså vad är det som låter? Please, sluta. Så jävla less de här skitljuden. Flygplan.